vi har som röd tråd i föreningen. Vi vill ju utveckla killarna och hjälpa dem framåt i karriären. Ja. Vad gör klubben för att öka intresset och publiken till denna säsongen? För publiksnittet var ju inte sådär jättebra i fjol. Det blev väl så lite. Alltså man, året innan där var ju en väldigt framgångsrik säsong. Och det är ju lätt att supportra. Man blev lite kräsen och det var väl det som slog detta året. Och det är ju det. Vi har ett bra lag på pappret i år. Sen ska man få ihop allting på isen med. Så på den biten har vi gjort vårt yttersta. Sen vad det gäller matcharrangemang och det här har vi ju med gjort. Och som vi har sagt innan här, det här med tv och det här. Vi måste ju börja och utveckla form av arrangemang åt matcherna, internet, hemsida. Utnyttja alla de här grejerna som folk i allmänhet använder sig mycket av. Mm. Och det är det vi har försökt utveckla till denna säsong. För det är ju inte så stora grejer utan det är mer tekniska lösningar. Och det har vi ju börjat att ta i. Mm. Om vi tittar på Stålhallen, hemmaplan. Kommer det bli några nyheter kring eller runt i byggnaden? Inte till denna säsongen kommer det inte bli det. Det blir inte. Matchställ. Vi hade ett jubileumställ förra året på hemmaplan. Blir det en ny, något nytt hemma matchställ? Nej, det kommer se likadant ut. Vi kommer byta ut loggan bara. Kommer vi göra. Ja. Om vi då börjar titta lite på nästa del då, som är truppen. Så har vi ju 10 nya och 2 nya tränare. Så det blir mycket nytt i Steelers i år. Hur är din syn på laget som helhet? Nej, jag är jättenöjd. Med truppen som helhet. Två bra tränare. Både Mattias och Andreas gör sin första säsong nu. Och det, jag tror det blir en spännande... vad heter det? En spännande grupp där är den. Eller duo. Vi har haft många samtal här under våren och sommaren. Och det känns som det har klickat från första början. De emellan. Vad det gäller truppen är ju... Ja, det ser jätteintressant ut. Vi har många... Bra killar och även unga och lite äldre killar. Ser jäkligt bra ut på center-sidan. Vilket jag bara ser som en... Det är bara positivt att ha många bra centrar för det... Det är en stabil grund i laget. Backsidan tycker jag med ser jättebra ut. Många intressanta namn där och... vi har bra koll på dem och... Vi vet vad det är för spelare vi har fått så... Vi är jättepositiva. Ja. Nu 2 målvakter, 8 backar och 13 forwards i truppen. Är den helt spikad nu? Ja, den är dagsläget. Ja. Om vi går in på forwardsidan lite, vad har du för syn på den? Nej, som jag säger, alltså det är ju... Jag tittar ju på varje individ när vi ritar laget. Vi är en sportgrupp där och vi diskuterar fram och tillbaka. Så vi har ju bra koll på spelarna, men det, sen... allt ska ju spelas ihop med. Så det jobbet vi har gjort nu är ju i, det är ju teorin och på vårt papper. Och nu får vi se redan i augusti och september då hur vi kan få ihop grupperna. Så det är svårt att gå in på. Jag vill inte gå in på enskilda spelare och sådär. På backsidan då så har vi ju 2 nya in då. Hur ser du på försvarsbiten? Jo, jag tycker det ser väldigt bra ut. Vi har ju många bra spelare som är kvar från förra året med de backarna som vi vill ha kvar. Och sen då har vi fått in spetskompetens i de backarna som kom in. Så jag tycker väl att backsidan ser jäkligt stabil ut med. Mm. Båda målvakterna byts ju ut nu då. Om man då ska läsa vad man kan, de hockeykunniga runt om i södra Sverige, så sägs ju detta vara OIKs svaga punkt på förhand med 2 unga, inte så kända killar. Hur ser du på lösningen vi har där? Ja, det är samma där. Jag är väldigt nöjd med det och jag tror stenhårt på dem. Jag har en ung kille och en lite äldre och sen de har ju 2 helt vitt skilda spelstilar, en liten och en stor målvakt. Och det är något som vi har haft i tanken med. Både vad det gäller Jesper och Tex, alltså vi... Båda här för att ta en första spade och jag tror det är så det ska vara för då spårar de varandra och de kommer göra sitt yttersta varje träning. Det har ju snackats lite om att de ska få någon lite extra hjälp av en målvaktstränare med. Blir det så
denna säsongen? Ja, vi har diskuterat med målvaktstränare och Miram, han kommer ju ta hand om den biten. Mm. Så nej, det känns bra. Målvakt är ju en utsatt position och de behöver någon att ventilera sig med kanske någon utanför tränarstaben. Och, det känns bra som Miram, han har bra erfarenhet och han vet vad klubben står för, så det är en bra lösning. Mm. Om du får välja ett nytt... frivillig fråga i och för sig, men om du får välja ett nyförvärv som du är lite extra nöjd med, vem blir det då och varför? Nej, jag kan inte säga någon enskild där, för det är många, många bra spelare, så det, den väljer jag att passa på. Ja. Sen om vi går över till den här värvningen av Folkqvist från KHK, väckte ju en hel del känslor lite här och där. Nu med lite distans till den händelsen, hur gick det till när Folkqvist valde Olofström? Det var ju... Det har varit mycket diskussioner där man har hört många turer fram och tillbaks. Det som har varit, jag och Thomas, för det första känner vi varandra jäkligt bra. Spelat 2 år ihop. Sen, ja, han hade ju ett slut i Karlskrona där han ville ju. Han gjorde en otroligt bra säsong i fjol. Och han ville ju vidare i karriären och uppåt i karriären. Sen ringde han till mig och ville ha hjälp och se om jag kunde hjälpa honom med någon agent som skulle kunna hjälpa han att ta det här steget, och det, jag gjorde det, och sen tiden gick och det var ju jättemånga allsvenska klubbar som var intresserade av han, men de var väl, hade väl svårt att komma till ett definitivt kontraktförslag då. Så då började diskussionen igen, bara det var en, egentligen på skoj, vi började kasta upp det här, och sen började det, tiden gick där och sen blev det mer och mer realistiskt. Och då, ja, det var, gick vi snabbt i slutet, det var ju, vi kom överens och Fala, han kände ju att det var detta han ville. Och jag vet ju vilken bra spelare det är, så det var inget snack om saken, att vill en sån spelare som Thomas till ett lag, så är det klart man tackar ja. Mm. Om vi ber dig välja ut en kille i laget som du tror kommer få ett riktigt genombrott den här säsongen, vem skulle det kunna bli? Ja, det är många. Jag hoppas ju att alla ihop ska få ett genombrott. Men om vi har en. Om vi tar ett. En. Jag hoppas ju väldigt mycket på Hampus Kloss, tror jag väldigt mycket på. Mm. Det är en spelare jag har mött många gånger och det... Han är jobbig, så det är skönt att slippa han. Sen, ja, det är många andra, men det... Men det är han som är... Så om du ska sätta lite svamp, ja, så... Alltså, han. Jag kan säga Hampus nu. Han har många bra kvalitet och hoppas att han blommar fullt ut nu. Mm. Tidigare så har ju klubbens mål varit att ligga på en plats i Allettan och det här med att utveckla unga lovande spelare. Nu är det mycket nytt i OIK och så vi ställer väl en ny fråga då. Vilken är klubbens målsättning och både på kort och lång sikt? Ja, alltså den kortsiktiga är ju att vi ska ju vara med där och slås för en Allettan-plats. Sen när vi väl är där får vi se vad som händer. Sen långsiktigt är ju, alltså vi jobbar efter det här, vi vill ju hjälpa unga grabbar framåt i karriären och vi ska ju vara topplag i division 1. Sen försöker man ju alltid, om man jobbar inom idrott eller om det är företag eller vad som helst, så försöker man utveckla det. Så det är klart att man strävar hela tiden uppåt, sen om det är realistiskt i dagsläget eller nej, framåt i tiden, det får man ju se, men vi har ju den röda tråden vi jobbar efter. Ja. Om vi går över lite till serien där, vad är dina tankar kring Division 1F som kallas för Sveriges tuffaste etta nu när den får ett extra derby till i med Kallinge? Nej, det är bara positiva tankar jag har om den. Det är ju jäkligt intressanta matcher och nu är Kallinge med uppe, det spetsar ju till ännu mer. Så nej, jag ser jäkligt mycket fram emot det. Ja. Om vi avslutar lite då, vad har du för hälsning till alla OIKs supportrar? Nej, alltså det är ju som vi har varit inne på lite. Vi har ju försökt göra vårt yttersta här för att få ihop ett bra lag. Sen försöker vi ju spetsa till arrangemanget kring matcherna och det ska bli en bättre produkt. Och så med det hoppas vi ju att mer och mer folk ska komma och hjälpa, och även de som alltid är där, de trogna supportarna, att de verkligen gör sitt yttersta nu för att stötta laget, och det vet vi att de alltid gör, men att man även försöker dra med sin kompis och kompis, så vi verkligen försöker fylla hallen.
det är det vi måste försöka hjälpa till allihop som har det här jordkuvertet då. Mm. Ja, då tackar vi Simon för pratstunden och så får vi se vem som sitter framför kameran nästa gång. Tack så mycket. Så lycka till med, önskar lycka till med husbygget. Tack.